Lille Pinnen sov som vanligt väldigt tungt. Lille Pinnen vaknar i sin oförskämt stora säng. Och han gnuggar sig ordentligt i sitt skägglösa ansikte. Och till slut, trots att han är lika trött som vanligt, reser han sig igen. Lille Pinnen äter som vanligt ingen frukost, men har ändå gått in i köket och kliar sig hyperaktivt på sina armar. Och han står inför sitt dagliga val om han ska ta det glada eller det arga pillret. Idag väljer han det arga. Och säger vadå, Lille Pinnen? Alltså! Aldrig tid att sova. Alltså! Arg och ledsen går han ut från köket, slår i väggen, slår i bordet och suckar djupt. Ska du gå till skolan, Lille Pinnen? Alltså! Jag har så sjukt mycket i skolan. Hinner knappt träna alltså. Alltså! Oj, vad mycket. Alltså. När Lille Pinnen stod vid ytterdörren så kom han plötsligt på att han trots allt skulle ta det glada pillret idag. Alltså ja. Alltså, så sjukt mycket att göra. Se så, Lille Pinnen. Ta nu det glada pillret så blir du glad igen. Och så svälj. Jättemål alltså! Jag behöver inte skolvecka så jättemål! Jag klarar det ändå alltså! Jättemål alltså! Jättemål alltså! Vad tog du vägen, Lille Pinnen? Det är helt sjukt alltså! Jag är i mål alltså! I mål! I mål alltså! Skolan! Och Lille Pinnen studsar fram till skolan.